Det här är Kongres Nyheter, söndag 13 juni 2021. Elijah Center, Project Heritage och Kongres Music Factory har släppt ut dessa senaste album med titeln I Am Accurate. I Am Accurate, albumet använder populär musik för att lära barnen om värdet och nytta av att leva efter principerna i Guds ord. Alana Jameson delar med sig detta. Music has always played an important role in teaching my children valuable truths in the Word of God. In this new album, I Am Accurate, we have been exploring issues of purity, boldness, courage, and of course, being accurate. We encourage all of you kids to listen, and of course, you too, as parents, as we present this new album for all of our enjoyment. Låtarna i det nya albumet innehåller I Will Obey, I Will Obey, Purity, P-U-R-I-T-Y, Boldness, I Am Bold, Three Times a Day, Three Times a Day, och I Am a Charity. As an arrow hits the target, I am accurate, I am accurate. Du kan lyssna på det nya albumet I Am Accurate samt andra barnalbum från Elijah Center Project Heritage genom att besöka hemsidan www.cwmusic.com eller på populära streamingtjänster runt om i världen. Helgon från hela Kongres skickar in positiv feedback på det senaste albumet från vår Kongres Music Factory, Praise Your Name Together Instrumentals album. En lyssnare från Japan sa detta: wow, wow, vår Kongres Music Factory har höjt ribban igen med detta nya instrumentala album. Fantastiska! Nya arrangemang gör dessa bekanta låtar som nya. Vill bara säga tack och fantastisk jobb till teamet. Och från Trinidad och Tobago, älskade albumet, jag vakna och nynna på låtarna, grymt jobbat Kongres Music Factory, se fram emot mer. Kom ihåg, du kan hitta det nya albumet Praise Your Name Together, instrumentals samt andra Kongres Music Factory utsläpp på Kongres Music Factory hemsidan på www.cwmusic.com och på populära streamingtjänster runt om hela världen. Den här veckan fortsätter vi med vår nya serie från den globala underrättelsenheten Tidernas tillstånd. Låt oss lyssna då Marlon Jameson när verkställande direktören för Dr. Woodruff delar med sig om maktbalansen från GIU-nyhetsartikeln om intensifieringen i jordens system. Vi har tittat på frågor som har påverkat politiken. Titta på frågor som har påverkat ekonomin. Vi har tittat på frågor som har påverkat hälsan i världen. Men en av de viktigaste aspekterna av den kris som världen står inför är kanske den effektiva krisen att ha på jordens befolkning. Hantera förhållanden som innebär stor stress, oro och ångest för dem. Och det hittar sätt att uttrycka detta på en värld som har blivit demokratiserad. Rätten att protestera är en uppenbar väg för att öka skillnader mellan människor och regeringar. Och Bibeln säger naturligtvis att synen verkar hämmande på människor. Men när det finns någon vision, när det finns någon känsla av hopp inför framtiden, avfärdar man återsamlighet. Och ungdomarna i världen frågar sig om de kommer att kunna få jobb. Om de kan gå till universitet, om de kan fortsätta sina karriärer. Och det skapar stor oro hos en del av befolkningen som har mest energi och kraft att upprätthålla protestpost och uppror mot system som de känner och sviker dem. Invandringsfrågor, i vissa fall kan det handla om främlingsfientlighet, rädsla för att utlämningen kommer in i landet och tar deras möjligheter ifrån dem. Den skulle kunna tas upp bland fattigdomsfrågor och politiska ideologi. Det finns många skäl till att människor går ut på gatan och förstör ett system som de känner.
Och mitt i Gud som slår ner jordens strukturer måste vi komma ihåg att också sätta sig bland oss. Det finns en utveckling mot större helhet och helgelse. Det är ett ord som beskriver att vi uppdelar för Herren att steg mot större helhet och helgen mot Herrens dom på jorden. Kom ihåg, du kan också besöka hemsidan www.kongeswbn.news/giu för att läsa mer om Insification i jordens system och andra nyhetsartiklar från GIU. Här, vi läser från Galaterbrevet kapitel 6, vers 9. Vi läser från Bibel 2000. Låt oss inte tröttna på att göra det som är gott. När tiden är inne får vi skörda, bara vi inte ger upp. Och det här var allt för Kongres Nyheter, söndag 13 juni 2021.